Välkomna till Leksand där Dalalaget gör sin första hemmamatch i SHL sedan restriktionerna släppte. Och hade fyra man genom att över 100 ungdoms- och juniorspelare gått fackeltåg till arenan för att manifestera föreningens glädje över publikens återkomst. Sen till Dalalaget. Här kan det bli ett bra läge i en 2-mot-1 situation faktiskt. Kan Leksand ta ledningen här? Avslutet sitter! 1-0 för Leksand! Keito är där och nu är det farligt igen. Och Roma! Och där är Kanada fullsam. Och det är så här har sett ut mest i den första perioden så här långt. Det är Leksand som har haft de längre anfallen. Så här finns det bra kraft och fin form för en eventuell utjämning. Här kommer Leksand och... vilket avslut av Verbonow! Mot gamla klubben, Max Verbonow, 2-0. Nu kan det komma avslut. Det styrs i mål framför kassen. Hynex och Horna finns rätt placerad och styr in sitt första mål. För Oskarshamn. Trycks upp i sargen utan Musito Bagenda. Det får han ända fram den här Keito. Bra spelat! Och där sitter den igen för Leksand. Justin Close. 3-1. Olofsson. Och mål! Oskarshamn reducerar. Det är Karlqvist som dyker upp och gör sitt tredje mål för säsongen. Kvar för Leksand. Ashton. Som får se upp nu. Det finns möjligheter. Det är Jonsson som är fri för Oskarshamn. Och Kaskisuo räddar den där. Jonsson skriker ut sin frustration. Ja, det var ett bra läge för utjämning. Oskarshamn. Till Pilö. Där tar Knut Sandholm. Och Leksand kontrar. Här kommer Verbonow. Verbonow spelar därför Thomas. Thomas hade möjligheten här alltså att göra 4-2. Kommer direkt från båset. Sätter fart och så får han då pucken från Verbonow. Men han har inte riktigt rätt för Thomas. Då får man möjligheten alltså. Hitta en kvittering. Så Horna över med den. Olofsson, det är bara fåtalet sekunder. Quinn Will måste skjuta nu. Det blir Karlqvist. Quinn Will. Och så kommer skottet från Olofsson och det är turen! Rädda!